Nu är det som så här att genom tiderna så har vi då skapat otroligt många videos av världens största. Det då vi ger oss på att skapa världens största av diverse olika godisar. Vi har gjort världens största Toffifee, vi har gjort världens största, nu kommer jag inte på några fler exempel. Men idag ska vi i alla fall ta steget till nästa nivå. Världens största vet vi ju hur vi gör, vi kommer fortsätta göra dessa videos för övrigt. Men idag ska vi då ge oss på att skapa världens minsta. Vi har då köpt hem otroligt mycket så här mini små redskap. Och ska då idag försöka ge oss på att skapa världens minsta pasta carbonara. Och för att då kunna skapa det så har vi då faktiskt köpt hem den här lilla lådan. Och i den här lilla lådan så har vi då exakt alla små mini verktyg som vi då kommer behöva. Vi har en liten plåt, vi har en liten bunke. Här inne har vi så här extra små minikastruller. Och vi tar och gör så här, som ni då kan se här. Så har vi då, alltså det här är verkligen sjukt häftigt. Vi kan verkligen skapa i stort sett alla rätter. Här har vi liksom någon slags pizza, vad ska man säga, pizzatallrik. En liten pizzaserveringsgrej, vi har en kabel, vi har lite skedar, lite små kastruller och lite allt möjligt. Men det här är då det jag tycker är häftigast. Vi fick då hem en, när vi köpte det här, en liten kniv. Och själva bladet här var faktiskt skapat i metall. Så det jag gjorde var att jag tog faktiskt sandpapper och slipade ner den här. Så den här är faktiskt vass och fungerar då som en riktig kniv. Men för att då kunna skapa världens minsta pasta carbonara så måste vi såklart ha ingredienser. Och här har vi då faktiskt ett paket spaghetti, vilket alltså det kommer ju inte gå åt mycket alls för att göra då världens minsta. Men i alla fall, jag var tvungen att köpa ett stort paket spaghetti, för de såldes tyvärr inte styck. Sen har vi då en lök, vi har då en vitlök, vi har då grädde, vi har ägg, vi har lite ost, för alltså man måste ha ost på sin liksom pastarätt. Sen har vi då lite bacon och så har vi då champinjoner. Och jag tänker som så här, det vi då ska ta och göra, här har jag då gjort till som en liten slags ugn. Och den här tänker jag då att vi ska ta och använda som spis. För att om jag tar och stoppar den här och sen kör in ett ljus i själva liksom ställningen, så kommer den här plattan här uppe bli varm. Och i sin tur kan det göra att vi då kan ta och tillaga massa saker på den. Och det här är då exakt allting du behöver för att då skapa världens minsta pasta carbonara. Så nu tänker jag att vi tar och kör igång. Så vi tar helt enkelt och börjar med att tända eld på våran lilla spis här. Så där. Och så tar vi och placerar själva ljuset inuti här. Och när jag lagar mat så brukar jag faktiskt alltid börja med att då koka själva pastan. Så här har jag då en liten kastrull som vi då tar och häller i lite vatten. Oh shit, det vart nästan lite för mycket där. Och nu tar vi helt enkelt och stoppar den här på ugnen och kastar in lite pasta. Oh herregud, jag vill inte råka spilla här. Jag har ingen aning om det här ens kommer funka. Men det är ändå värt ett försök. Så vi tar helt enkelt och tar ut en, jag tror nästan det räcker med en spaghetti här, om jag ska vara helt ärlig. Vi tar ut en spaghetti som vi sedan måste ta och bryta i ganska många bitar så att den då får plats i våra mini kastrull. Och nu tar vi helt enkelt och stoppar in våran spaghetti i själva vattenbadet. Och så vi helt enkelt hoppas att det här börjar koka snart. Okej, nu är det dags att kolla hur själva pastan mår. Den har stått här ett bra tag. Det har dock inte börjat stormkoka. Men ajajajaj, vad varmt det är. Ja, alltså som ni kan se, pastan är då färdig. Den började aldrig som sagt stormkoka, men det behövdes inte. Pastan har liksom sugit åt sig allt vatten och nu skulle jag då säga att själva spagettin då är färdig. Ska jag komma på något bra sätt? Det kokar faktiskt här. Jag vet inte hur bra ni kan se. Ta och kolla nära. Så ser. Lyssna. Lyssna en gång. Hör ni att det kokar? I alla fall, ajajajajaj, allting följde med upp. Ah, vad varmt det var. Då är då själva pastan färdig här. Aj, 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 vad varm den är. I alla fall, vi tar och sätter ett lock på den så att den håller sig varm och tar och stoppar den åt sidan. Nu är det då dags för nästa steg, så nu ska vi helt enkelt ta och hacka lite lök, hacka lite vitlök. Vi ska ta och hacka upp lite bacon, lite champinjoner. Sen ska vi liksom försöka steka allting, hälla i lite grädde, lite salt och ja, sen är vi stort sett färdiga. Äggen, jag tror egentligen i riktig pasta carbonara ska man nog ha lite ägg, men jag känner att vi struntar i det idag. I alla fall, nu tar vi och börjar med att hacka upp själva champinjonen och löken. Och så får vi se nu hur pass vass min kniv faktiskt är här. Ooh, det här kan ju komma att funka alltså. Så där någonting, nu har vi då lite vitlök. Nu tar vi då själva löken här. Och nu måste, alltså vi måste verkligen tänka i så sjukt ofantligt små mängder här. Att vi vill inte ha lika mycket vitlök som vi har pasta liksom, det kan bli lite knas. Kniven, ja den funkade, jag hade kunnat vässa den lite mer, men alltså den fyller ändå sitt ändamål skulle jag säga. Nu tar vi och hackar upp lite små bitar lök här. Sådär då, nu har vi då hackat upp lite vitlök och lite vanlig gul lök. Nu tar vi helt enkelt och skär bort en bit champinjon som vi sedan tar och hackar väldigt fint.
Sådär någonting. Så nu tar vi helt enkelt och går över till the main ingredient i en pasta carbonara. Alltså det är ingen pasta carbonara om du inte har någon bason, någon bacon då. Och ja, här har vi då ett stort paket bacon. Jag tänker vi tar och öppnar upp här. Och alltså vi behöver ju då bara verkligen ha pyttelite. Så vi bara tar och river av en bit helt enkelt. Och sen lägger vi den på vår fina skärbräda och helt enkelt tar och hackar upp den. Så där någonting. Alltså jag ska vara helt ärlig med er. Det här var så sjukt mycket svårare än vad jag trodde. Jag tänkte så här, om det är säkert jättelätt. Jag har ju alla redskap och så här. Alltså det är så sjukt pilligt så ni förstår inte. Alltså det är jätteroligt, absolut. Men alltså shit vad pilligt det var. Men nu har vi då tagit och hackat upp exakt allting vi då behöver. Tror jag. Jajamensan, där och allting. Och nästa steg blir då att vi ska ta då den här lilla stekpannan. Sätta den på, så ska vi helt enkelt ta och fräsa upp allting. Tillsätta lite grädde. Och sen så har vi då våran pasta carbonara. Och tyvärr så har jag då ingen steksmör här på kontoret. Men jag råkar veta att bacon i sig är fruktansvärt fett. Och därav tänker jag att vi tar och börjar med att steka lite bacon. Nu måste jag bara hålla väldigt mycket koll på hur mycket ingredienser jag faktiskt stoppar in. Med tanke på att alltså, det får inte plats mycket alls. Man vill ju verkligen få in allting. Det fräser. Jag gör nästan som så här att jag tar och stoppar på ett lock. För då kommer det kunna hålla värme mycket bättre. Så tar vi helt enkelt och väntar en stund och sen ser hur det ser ut. Nu tar vi och kollar lite hur det ser ut. Aj. Okej, den var jättevarm. Ja, det tillagas då sakta men säkert här. Jag hade nog egentligen behövt lite stekmargarin. Men det gör ingenting. Jag tänker att vi tar och tillsätter resten av ingredienserna här. Vi tar i lite lök. Och så tar vi i lite vitlök. Och lite champinjoner. Sådär någonting. Och nu kommer vi till det absolut svåraste. Nu ska vi då försöka tillsätta några droppar grädde. Så att då allting kokar ihop. Och i sin tur blir ordentligt tillagat. Och det här blir svårt alltså. Hopp. Jag tror det där räcker. Nu tar vi helt enkelt och kör på locket och låter det här koka i några minuter. Åh herregud, jag gick bort en liten stund och märkte nu att ja, det har ju då kokat över här. Nej! Okej, det blir varmt. Det kan vi i alla fall ta och konstatera. Vi tar helt enkelt och tillsätter lite mer grädde här, tänker jag. Alltså det luktar verkligen jättegott i hela lokalen. Och nu höll jag nästan på att glömma. Vi måste även ta och tillsätta lite salt i det här också så att det smakar lite gott. Så där någonting. Ajajajaj, alltså jag tänker hela tiden, de är så små. Och då tänker jag i mitt huvud att de inte kan vara så varma. Men jo, det kan de ta med tusan vara. Sådär då kära vänner, världens minsta pasta carbonara är då färdig. Här har vi då själva carbonaran. Den har dessvärre kokat ihop lite, men det gör ingenting. Den är varm, den är genomkokad. Här har vi då själva spagettin, som även den är färdig. Så det enda som återstår nu är att helt enkelt göra ett fint litet upplägg. För att sedan avnjuta våran goda maträtt här. Nu tar vi lite pasta, och så tar vi på lite carbonara-sås här. Det är så sjukt det här. Okej då kära vänner, tiden är då kommen att avslöja hur det hela gick. Världens minsta pasta carbonara i hela världen har jag då skapat idag tillsammans med er. Och vill ni testa på det här hemma, kör hårt. Men om ni är lite yngre, var lite försiktiga med ljuset. Men tiden är då kommen att presentera 3, 2, 1. Tada! Så här ser då själva maträtten ut. Alltså jag måste alltså ta och kolla på mitt finger så ser ni själva hur pass liten den egentligen är. Här har vi då en riktig pasta carbonara med spaghetti, bacon, det är grädde, lök, vitlök och salt och även champinjoner inuti. Och så här ser då själva rätten ut. Men nu återstår dock frågan, hur smakar den alltså, ni ser ju själva här. Hur pass liten den är. Nu kör vi lite smaktest. 1, 2, 3. Mmm. Alltså det vart så sjukt gott. Det enda tråkiga var att jag käkar upp allting i en tugga. Ja, kära vänner, vill ni ha fler världens minsta? Gå ner just nu, bomba tummen upp-knappen. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!